Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar finansminister Elisabeth Svantesson och Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson. Under pressträffen kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer PowerPoint-presentationen och sändningen att finnas tillgänglig på regeringens webbplats, regeringen.se. Välkomna hit. Idag ska vi berätta om ett av besluten som regeringen har fattat på regeringssammanträdet. En väldigt viktig fråga i Tidöavtalet och det handlar om en folkräkning. Vi tar nu ytterligare steg för just att genomföra denna. Och vi kommer att berätta om varför det behövs och på vilket sätt det här kommer att genomföras. Varsågod. Tack för det, finansministern. Sverige har ju en månghundraårig tradition av ordning och reda i folkbokföring och ordning och reda i mantalslängderna. Men till följd av ansvarslös migrations- och kravlös integrationspolitik i decennier så har vi i hög grad tappat kontrollen över hur många som bor i vårt land och vilka som bor i vårt land. Och Sverigedemokraterna har också tillsammans med åtminstone flera av regeringspartierna under lång tid talat om vikten av en storskalig nationell folkräkning för att återta kontrollen helt enkelt. Problemen med dagens situation är ju ganska uppenbara. Förutom det här att samhället påverkas på djupet av att vi inte har kontroll över vilka som lever här. Människor lever i Sverige illegalt i parallella strukturer och inte minst i det som brukar kallas för skuggsamhället. Och det riskerar naturligtvis att ytterligare splittra, segregera samhället långsiktigt. Men också att enskilda såklart drabbas av det här. Enskilda människor som lever i det här skuggsamhället som kan utnyttjas av arbetsgivare, som utnyttjas för kriminella syften. Det är ett gigantiskt problem. Enskilda som drabbas av identitetsrelaterade, folkbokföringsrelaterad brottslighet. Och naturligtvis också välfärden som riskerar att långsiktigt urholkas av ett omfattande fusk på ett sätt som man måste stävja. Och därför så är det är av största vikt att vi nu går vidare i den riktningen som Elisabeth ska få presentera här nu. Varsågod. Glömde jag klicka. Det är ingen problem alls. Då ska vi se. Vad är det då vi har beslutat om och vad är det vi gör just nu? Man kan säga att redan i budgeten för i år så avsatte vi 75 miljoner extra till Skatteverket för att man ska påbörja folkräkning. Och framförallt handlar det om kontroller, det vill säga bosättningskontroller. Det är ju en viktig del i en folkräkning. När vi pratar folkräkning så är det flera olika verktyg för att på bättre sätt veta vilka som finns i landet, hur många är här, bor man på rätt ställe och så vidare. Det är ju liksom folkräkningen som en ram. En viktig del i det är ju då att till exempel göra bosättningskontroller där det är störst risk för att det kanske finns fel. Igår fattade riksdagen beslut om en proposition som regeringen fattade beslut om i december. Och det handlar om att Skatteverket ska kunna göra bättre analyser, använda datamaterial på ett bättre sätt för att göra de här bedömningarna. Så det är en väldigt viktig del med de riktade. Man kommer också få något utökade befogenheter vad gäller identitetskontroll. Så att man verkligen kan identifiera sig i vissa situationer så Skatteverket vet helt enkelt vem man har framför sig. Det här dataanalyser, den tredje punkten, det är det som då riksdagen fattade beslut om igår. Som kommer också underlätta för Skatteverket att göra rätt typer av kontroll. Nu tar vi nästa steg i den här folkräkningen. Som jag sa avsatts mycket pengar i årets budget men också nästkommande år. Det är drygt 500 miljoner under mandatperioden för att kunna genomföra detta. Det handlar om folkbokföring, det handlar om många andra delar som jag snart ska komma in på. Men Skatteverket får också ett nytt uppdrag idag som ska redovisas i början på september. Det handlar om att de ska göra en bättre lägesbild över vilka som befinner sig i landet. Idag gör de en lägesbild, men det är framförallt
Det handlar framförallt om människor som är folkbokförda eller borde vara folkbokförda. Men det finns också många andra personkretsar eller personer som finns i Sverige som vi behöver veta finns här. Och den lägesbilden ska Skatteverket göra tillsammans såklart med de andra myndigheterna. Här måste man jobba tillsammans. Och dessutom ska man återkomma då i september med behövde fler verktyg för att vi skulle ha kontroll över vilka som befinner sig i Sverige och att man är folkbokförd på rätt ställe. Så de här blåa delarna var de jag nämnde alldeles nyss. Men lägesbilden kommer att vara väldigt viktigt. Öka kontrollen av samordningsnummer kommer att vara otroligt viktigt. Och självklart öka medvetenhet och det är också ett förslag på folkbokföringsdeklaration. Helt enkelt att det ska kunna vara så att man behöver rapportera vart man bor och vart man är så att Skatteverket tar kontroll på detta. Jag vill bara säga någonting om de här riktade kontrollerna. Det är alltså inte så att en folkräkning nu betyder att alla dörrar ska knackas. Det är inte ett effektivt sätt att använda skattebetalarnas pengar. När det senast gjorde en folkräkning så var det 1990. Det var blankettbaserad, det var inte den digitala eran. Nu har vi många verktyg att hantera. Dessvärre är problemen mycket större än 1990. Så det finns många fler som inte är folkbokförda på rätt ställe eller är i Sverige fast man inte ska vara här. Så då behövs det många olika verktyg och det är det vi vill ge Skatteverket. Och vi säger också till dem i det här uppdraget, behöver ni fler verktyg så kommer de att återkomma. Så ska vi också ge dem detta. Så sammantaget så är det här viktig del för att få ordning på folkbokföringen och få ordning på vilka som är i Sverige. Jag var själv med på en sån här bosättningskontroll bara här för ett par veckor sedan i Helsingborg. Ett exempel, det var en liten etta. Det var Skatteverket hade identifierat att här är nog något fel. 3 män skrivna i den lilla ettan och hade ingen koppling till varann. Och jag stod i bakgrunden, men det var väldigt tydligt att 2 av de som skrivna där var inte i Sverige och hade inte varit i Sverige på ett bra tag. Så den här typen av uppgifter är viktigt för Skatteverket. Då kan det ju hända att de här personerna ska tas bort ur registret. Det beror på hur länge de har varit utomlands såklart. Men det här ger ju viktiga verktyg för Skatteverket. En sista del som är viktig också det är att andra myndigheter kommer att få ännu större liksom, skyldighet att underrätta Skatteverket. Idag är det en ganska trång personkrets som man underrättar, men här ska man också ha en mycket vidare krets. Så när man stöter på människor som av olika anledningar kanske inte alls ska vara i Sverige eller folkbokförda på fel ställe så ska man underrätta för att vi verkligen ska veta som sagt var exakt vilka som är här och att man inte använder eller utnyttjar system på olika sätt. Sammantaget känns det här otroligt viktigt att det här arbetet kommer igång nu. Det finns resurser, det finns verktyg. Och vi tänker att vi under slutet av den här mandatperioden ska ha väldigt mycket bättre koll på Sverige. Vilka som är här, vilka som inte ska vara här. Att man har man ersättningar ska man inte kunna flera identiteter. Är man till exempel skenskild som är ganska vanligt runt om i Sveriges kommuner stöter man på. Det ska vi upptäcka med allt detta. Så. Vill du säga något avslutande, Jimmy? Jag är nöjd så. Ja. Någon som har frågor? Ja, vi kan börja med Linda. Jag undrar vad ni kan beskriva det här med riskområden. Hur identifierar ni dem? Utveckla gärna svaret. Då är det väl inte vi två som ska identifiera dem, utan det kommer ju Skatteverket att göra. De kommer också få tillgång till ännu mer data nu. Men sen finns ju ganska tydliga. Låt mig ge ett exempel. Jag bor i Örebro. Alla vet, socialtjänsten och polisen vet att i Vivalla kanske är 7,5 tusen människor skrivna folkbokförda. Men det är väldigt många fler människor som bor där. Det är ett exempel. Men det är Skatteverket som sen kommer att hitta områden och genom dataanalyser se vad det här behöver göras. Jag håller med, det är inte vår sak att göra det, men det finns ju åtskilliga exempel på det här. När jag var och besökte Skäggetorp i Linköping till exempel så berättade polisen om hur och även lokalpolitiker om hur man har mätt vattenförbrukningen. Och det är inte alls i en rimlig relation till hur många som då är officiellt bor där. Så det är klart att myndigheterna som är berörda av det här har sett att hitta de här riskområdena. Men är det ett riskområde om man har en grupp i samhället som kanske äger hus i ett lågskatteland och väljer att skriva sig där, men kanske
hur många nätter har man egentligen i Sverige och så. Hur ser ni på den gruppen och satsar ni där också då? Eller? Alla fel i folkbokföringen ska upptäckas, det är hela syftet. Oavsett vilket typ av fel det är. Men det är ju Skatteverket som måste göra de bedömningarna. Och de är ju som sagt för bra på det och de kommer bli ännu bättre på det nu när de får tillgång till bättre data. Då kör vi Annette GP här. Ditt parti har ju tidigare pratat om att det ska vara, du berörde själv vattenkontroller. Ni har också pratat om gryningsräder, oannonserade gryningsräder. Är det det som väntar nu? Precis som Elisabeth sa så är det ju klart att det här med att göra hembesök och kontroller är ju en del av det här. Men det är inte så att det är ett vettigt sätt att använda skattebetalarnas pengar att gå runt och knacka på varenda dörr i hela landet. Utan man måste ju då göra det på ett sätt som upplevs som effektivt. Jag tycker att det här är viktiga steg i den riktning som vi har sagt att vi ska gå i. Sen är det klart att den nationella folkräkningen så som man kanske skulle, allra helst så hade man ju velat ha en nationell folkräkning som går ut på att vi faktiskt kan räkna precis varje individ som lever i Sverige. Men det här är väldigt viktiga steg emot det. Och jag tycker att det här är viktigt. Jag menar egentligen i de här områdena som ni identifierar som riskområden. Vad kommer att ske där? Kommer det vara riktade gryningsräder och mätningar av vatten och el och sånt som ni har pratat om tidigare? Myndigheterna, primärt Skatteverket, har ju fått och får under de här kommande åren väldigt mycket pengar för att hantera den här frågan. Man får en del nya verktyg utöver det. Och sen är det ju inte vi politiker som liksom löser uppgiften, utan det gör ju myndigheterna. Då kör vi Daniel Expressen. Ja, kan ni säga någonting hur ni tänker kring de här identitetskontrollerna via biometri? Hur ser ni framför er att man ska göra dem? 1 september i år så kommer ny lagstiftning på plats och då ges ju Skatteverket möjlighet att använda identitetskontroller i större utsträckning än idag. Och det handlar helt enkelt om att man kan vara skyldig då, lagstiftningen sätter ju sina gränser, att lämna både ansiktsbild och fingeravtryck. Det är inte generellt utan det, är liksom, det finns en lagstiftning kring detta som begränsar eller som sätter ramen för det. Då kör vi Katarina Helmersson. Jo, jag undrar den där förordningsändringen som ska utvidga myndigheternas skyldigheter att underrätta Skatteverket. Vad kan det betyda i praktiken och vad är det för myndigheter det kan handla om? Ja, men när polismyndigheten eller Migrationsverket eller andra, men framförallt de två, det kan vara annat också, ser att det här är personer som inte ska vara i landet. För idag har de skyldighet när det gäller om man ska vara folkbokförd eller inte, om det är en fel med folkbokföringen. Men det kan ju vara större problem än så, det vill säga att man inte alls ska vara i landet, man är inte folkbokförd eller man är det på flera ställen. Men det finns andra typer liksom av utmaningar. Då ska man också skyldighet att berätta det för Skatteverket. Så att Skatteverket blir en samordnande här som ska ha koll på vilka som är i landet och vilka som inte ska vara i landet. Sen är det olika roller för polis att avvisa människor som inte har rätt att vara här. Men det handlar ju också om att man kanske har flera identiteter och annat som man stöter på via Migrationsverket eller andra myndigheter. Men det är främst Migrationsverket och Polismyndigheten? Alltså. Främst de två. Men, och vilka andra? Jag tror att de två är de tydligaste. Sen tror jag vet inte om kommunerna kommer ha samma skyldighet riktigt. Jag tror inte det. Jag tror att det är de två som pekas ut i lagstiftningen. Då tar vi sista frågan här på sista raden. Ja, en fråga till Elisabeth Svensson om vårbudgeten. 17 av 21 regioner har lagt budgetar med underskott. Ändå har du sagt att de inte kan räkna med ökade statsbidrag i vårbudgeten. Varför? Det vet jag inte om jag har sagt faktiskt, men det är så här. Ja, nej, men, så, ja, men läget är så här att den här vårändringsbudgeten kommer vi att presentera olika delar av ända fram till den dagen som vi lägger fram helheten. Och jag har sagt många gånger att många har det tufft, speciellt hushåll. Många hushåll kämpar. Kommuner och regioner har det också tufft. Men jag tror generellt så är det ju alltid bättre att man har statsbidrag det året som kommer, inte att man får pengar samma år som man inte kan räkna med, utan man ska veta vad som gäller för nästa år. Men vi har också sagt, det sa jag när jag la budgeten i höstas, att blir det väldigt mycket mer besvärligt, en djupare lågkonjunktur, så har vi handlingsutrymme att göra mer. Men det är ett tufft år för många, för kommuner, regioner, för företag och för hushåll. Jag har en viktig fråga. Jag tar den sen. Niklas Wahl på TT får köra.
Jo, kan ni beskriva lite kort, vad är liksom det övergripande syftet med den här folkräkningen? Är det att fler människor ska utvisas ur Sverige, eller hur ser du på det? Ja, det är flera primära syften. Det är klart att om det befinner sig människor här som inte ska vara här, så är det ju ett sätt att identifiera dem och att kunna få dem utvisade. Men syftet är ju att kunna återupprätta en folkbokföring och en mantalslängder, eller vad man nu kallar det idag, som stämmer överens med verkligheten. Ingen vet hur många som uppehåller sig här illegalt eller som befinner sig i det här skuggsamhället. Det görs uppskattningar. Det är naturligtvis helt avgörande för ett samhälle, och i synnerhet ett välfärdssamhälle med liksom en hög grad av gemensam finansiering av välfärd och offentlig service, att man känner till vilka som har rätt att ta del av det, vilka som potentiellt eller faktiskt utnyttjar de olika systemen och så vidare. Så att syftet är ju att upprätthålla ordning och reda i systemen i grunden. Hur motiverar ni då att genomföra en sån här folkräkning med tanke på att ni inte vet hur många personer som kanske skriver sig på fel adress? Det är just det som är syftet, ju, att vi inte vet. Och det är helt orimligt att vi är ett modernt, utvecklat välfärdsland som Sverige inte vet hur många och vilka som bor i landet. Det är ju helt orimligt, så kan vi inte ha det. Hur stor del kan man tänka sig, slutresultatet av det här arbetet, så att säga, hur många kommer man veta, eller hur stort kommer skuggsamhället vara? Finns någon acceptabel gräns där som du ser det? Det finns ingen acceptabel gräns överhuvudtaget. Det är helt oacceptabelt att vi har ett skuggsamhälle. Men ett steg för att komma till rätta med det är ju att identifiera det, identifiera omfattningen och sen kunna vidta åtgärder som löser uppgiften. Det är ju, man kan säga också att, alltså att inte veta hur många som finns, att inte veta om människor är folkbokförda på rätt ställe och så vidare, i sig är ett problem som Jimmy också är inne på. Så säga en sak som jag inte nämnde, att det finns ju problem med att man kan också skriva sig, en person kan skriva sig hos andra fast de inte ens vet om det. Vi har också lagt det som uppdrag till Skatteverket att titta, finns det någon möjlighet, någon slags e-tjänst till exempel, så att om någon, det borde vara gjort för länge sedan, om någon folkbokför sig på den adress man själv bor på utan att man vet om det, ska man kunna ta reda på det. Bara det att det inte finns, att man kan vara många kan vara folkbokförda på samma adress utan att andra som kanske bor där inte vet om det. Det är ju det är ju helt totalt orimligt, så att säga. Då går vi på enskilda. Vi går över på enskilda nu.